Men tjena allihopa, Sajs här igen, Venom 1 Ginji Gamer, eller Ginji Gamer. Hoppas det var bra allihopa, för det är mig i alla fall. I alla fall välkomna tillbaka till en ny träningsvlogg här med mig. Kommer förmodligen bli en kort video för att jag vet inte vad jag ska säga, inte så mycket. I alla fall, gott nytt år på allihopa. Hoppas ni haft en underbar jul och nyår liksom. Så nu över till träning, nu har jag faktiskt fått snö förresten, kolla, ser ni? Snö. Och på en gång skulle jag så vlogga nu när det är ljust ute. Så det är nice. Men det jag tänkte säga är att träningen går bra. Jag vill tacka alla som stöttar mig som vanligt. Jag kommer förmodligen säga det varje träningslag, men ni är helt underbara ni som stöttar mig. Ni är bäst. Ni frågar mig varje dag bara, hur går det med träningen? Det går bra. Det går helt bra. Alltså nu har det varit mycket jul och nyår, som har ju fuskat lite, men jag har inte ätit onyttigt, utan jag har druckit 2 gånger, typ, ja 2 gånger. Det är typ det enda onyttiga jag gör, dricker, typ. Jag äter inte onyttigt, jag dricker inte onyttigt förutom alkoholen. Jag drack ingen läsk under jul eller någonting. Så jag är liksom nöjd ändå, jag går neråt, det går fortfarande neråt hörni. Det går inte uppåt i alla fall. Jag hoppas ni kanske ser lite skillnad, ingen aning. Jag ser inte skillnad för att jag ser mig varje dag och jag är liksom van och ser mig själv. Så det blir liksom att det händer någonting typ. Men jag menar kompisar säger och alla mina vänner jag känner upp säger att du har gått ner liksom fan bla bla. Bra jobbat. Så jag är liksom asnöjd. Jag såg faktiskt en bild nu. Jag tog en bild igår på mig själv. Och jag gjorde väl jämförelse på första dagen jag började träna. Och det var faktiskt jävla stor skillnad då när jag jämförde. Magen är liksom mer så här hängig nu. När man var innan, det var liksom mer så här hård och rund typ. Nu är liksom mer så här hängig och sådana saker. Svårt att förklara, men det har i alla fall gått neråt i alla fall. Jag är ju fett nöjd över vad jag kommer fram till just nu. Det är långt från över. Men vi kommer ju inte ge upp. Jag är aldrig upp hörni. Men vad har jag gjort den här månaden då? Jo, jag har så mycket som kört mycket cross-training. Det är för min tränare. Vi har inte tränat så jättemycket tillsammans. Vi har tränat lite grann, men ibland så har han upptagen. Och då går jag själv dit och kör cross-training en timme istället. Och så går jag hem igen. Så det är liksom det viktigaste träningen för mig, cross-training. Styrketräning är inte lika viktigt, men jag börjar faktiskt känna lite på biceps när det kommer lite muskler faktiskt. Det är ganska coolt faktiskt. Just nu är jag på väg, just det, jag fyller år också. Fan 3 januari idag, jag fyller år. Fast den här ligger inte upp idag, utan den här ligger kanske upp en annan dag. Men idag är 3 januari, jag fyller år. Så just nu ska jag till min farsa och fira min födelsedag. Sen ska jag spela in någonting med min syster. Hemma hos min pappa. Tror jag i alla fall. Så det kommer bli nice. Hoppas jag kommer få en fin födelsedag. Hoppas jag. I alla fall hoppas ni mår helt underbart, hoppas. Jag kommer inte vad jag ska säga, skitsamma. Men det finns inte mycket mer att säga hörni, i den här vloggen. Jag hoppas ni mår helt underbart, för det är jag. Jag ser det hela tiden, för ni stöttar mig skitmycket genom allt det här. Man får faktiskt sjukt mycket motivation av er. Helt seriöst. Alla stöttning av mina nära kära och vänner och såna saker. Helt underbart. Men hur är ni? Nu börjar faktiskt vloggen närma mot sitt slut. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Det jag ska göra är ät bra, sov bra, träna minst 3 gånger i veckan. I alla fall minst en timme liksom. Gå ut och gå, whatever. Det bör jag göra. Och minska på godis och läsk. Ni kan äta godis om ni vill, men minska på det mycket liksom. Så blir det bra tror jag. Men i alla fall, ni får ha en fortsatt trevlig dag för ni. Så hörs vi när vi ses i nästa video. Så hejdå! Whoa! What the fuck är det där?